Välkommen till Bygg Hemmas fördjupningsfilm om badrumsmöbler. Vi börjar med en liten checklista över vad vi ska göra i den här delen. Vi ska montera toalett, en kommod, spegelskåp, badkar, duschvägg, duschsätt och lite småprylar såsom handdukshållare, toalettpappershållare och en hållare till toalettborsten. Här ute i garaget står alla de gamla möblerna som vi har slängt ut ur badrummet. Och här, Matte, här har vi alla grejerna som har levererats. Den nya. Mycket smidigt, kommit hit till adressen. Vi börjar med att installera den vägghängda toaletten Half a Wall komplett. Vi har ju valt en vägghängd toalett och därför har vi ju byggt ut en vägg. Är det något speciellt man ska tänka på, tycker du, Martin, när man väljer just en vägghängd toalett? Förutom att det blir lättare att städa. Ja, det blir lättare att städa, absolut. Nej, egentligen ser det inte så mycket, utan den konsolen som vi satt in i väggen, att man förankrar den på rätt sätt, inte i golvet då, utan i väggen bakom. Just det. Hur vi förankrar konsolen och vad man bör tänka på när det gäller tätskiktet kan vi se i fördjupningsfilmen om planering och uppbyggnad. En toalett monterar man alltid på en viss höjd, kan jag tänka mig. Ja, det kan man säga. Det finns en gammal standard som var 40 cm överkant här. Men, 40 cm i överkant? Mm, ja. Men vi blir lite längre och vill ha grejerna lite mer behändigt. Så att, vad man kan säga, en lagom höjd rör sig från 42 till 44. Och vill man ha ännu högre så finns det en höjd som kallas för, den är 46 cm och är handikappsanpassat höjd. Just det. Då när den sitter, det som återstår att göra då, är finliret här inne med att sätta på brickan och med tryckknapparna och det då. Det är det som vi kvar med toaletten. Så. Och när själva toaletten är installerad behöver den ju ett lock också. Och det tar Matte hand om. Här har vi valt ett elegant mjukstängande lock så man slipper smällarna när någon släpper locket. Då har vi kommit till att montera fast duschstången. Det blir en fast duschstång med sil och ett löst handtag för att skölja av sig med. Så, vi kan sätta det på lösen först. I och med att vi ändå ska ta ner den igen. Det är märkt av. Då får vi vara noga att vi kollar hur den är ut från väggen och i sidled. Den ska ut från väggen lite då. Vattenpasset är ju alltid ett viktigt verktyg om man vill få det rakt och snyggt. För att borra i kakel använder vi en diamantspetsborr och använd inte slagborr för då kan plattan spricka. Sen tätar vi hålet med silikon innan vi drar i fästena som ska hålla duschstången. Och så tar vi packningen här på. Duschsättet Half a Rain Square som vi har valt har både handdusch och en lyxig takdusch. Då tar vi och monterar fast duschväggen som vi ska ha här. Bara rör upp den först. En del plattor är röda som de här är. Har man då en silikonfog längst ner, om den är ljus, grå, vit eller vad den är, så kommer den färgas utav kakelplattorna och den färgen kommer aldrig bort. Den är där alltid sedan. Så ta en regel, dammsug samtidigt eller sätt upp en påse under, hur lätt som helst. Alltså, även om plattorna är vita på utsidan kan de vara röda inuti, så borrdammet blir rött. Och silikon. Ja. Då tar vi profilen här. En liten tanke med den, det är att den är faktiskt, som man ser, den lite välvd åt ena hållet och det ska vara ut och den raka delen ska vara in i kabinen eller på duschväggen då. Så vi sätter den så. Då har vi kommit så långt så vi ska vara beredda med en liten list som ska vara här. Då ska vi sätta in glasväggen ner här. Då ska vi sätta på en list på insidan som trycker fast den här emot. Och då kan man se på den listen här att det finns en del som är lite bredare. Den breda delen ska vara utåt, så ska alltså den här delen vara uppåt. Är det att sikta ner den här lite försiktigt då?
Enligt beskrivningen så tycker de att man ska ta mått från centrum, hålet här, till golvet. Men eftersom golvet ligger i fall och det kan vara lite olika högt på de två sidorna, så är det att föredra att ta måttet till taket istället då. 40,5 och 75. Så. Sen när vi monterar den här så är det två stycken insektsskruvar som ska låsa fast det som håller duschen, väggen. Sätter vi dem uppåt så blir det snyggast. Så. Let me see.